はい。Hur mycket mina har du då? Okej, ja då blir det väldigt segt. Men det är så billigt för mina nu. Du kan köpa en gig till utan problem. Nej, det är... Mm, här kommer jag. Hej! Vad är det? Det blir det. Pappa. Pappa. Beja. Filma. Beja. Filma. Beja. Yes. Pappa. Okay. Nej. Vänta. Vilken rulle? Alltså det har ju funkat. Jag har inte rört någonting här. Jag ska kolla på det lite mer när jag har tid. Jag har bara testat det när jag väl har behövt det. Ja, jag visste, den har varit isatt i väggen eller hela. Men jag ska testa lite när jag...